Eller om du så vill, välkommen till det som alltid går uppför. Alltid uppförbackar. Välkommen till Hubbens Europa-äventyr. Eller om ni vill, Motorhome Adventure, Mikael, Siv och Harley. Det är jag som är Mikael och det är Siv. Och det är lille Harley. Och nu ska han bajsa. Idag är det måndag och vi befinner oss i Sorrento. Grand Marina heter en liten by här nedanför den här campingen. Så pittoresk, så vackert. Och den ligger i anslutning till våran camping. Sen så har vi själva Sorrento stad, ligger 500 meter härifrån och dit ska vi promenera nu. Vi har varit där inne en gång innan. Och Siv, precis just för tillfället så är hon irriterad på flugorna och alla branta backar. Nu är jag lite anförd. Här nedanför ligger Grand Marina. En jättesöt liten fiskeby. Och den är i princip ansluten med Sorrento som ligger här borta. Den här staden. Och här inne är det fullt med trånga gränder och pittoreska alltså gator och mysiga gränder och restauranger och ja, allt man kan tänka sig. Och så här ser hela Amalfikusten ut. Det är mängder med sådana här ställen. Och det är mängder med turister också. Och man ser här ute vid kustremsan att det ligger mycket superjakter och stora segelbåtar och sånt där. Så det är nog populärt att ta sig hit. Längre upp i bukten här så har vi Neapel. Och dit ska vi åka imorgon. Och se om vi får plats på en av ställplatserna som är där inne. Och så ska vi ta oss in i Neapel också och se lite grann hur det är. Men vi börjar med Sorrento idag, för andra dagen. Att det är så. God morgon på er. Klockan är bara 11.02. Nu kommer vi ut. En lång frukost vid husbilen. Och mobilande och kolla och greja. Packa ihop, diska. Ja, ni vet allt det man gör. Man kampar. Jag har redan anfört en jävla backe uppifrån huvudgatan ner till campingen. Det är som en serpentinväg ner. Vi tänkte vi skulle försöka promenera in till centrum, Sorrento. Den här backen är brant. Jag vet inte hur man gör för att så ungefär. Då förstår man hur brant den är. Ja, så vi ska se om vi hittar centrum helt enkelt. Det här huset är ju rätt smalt om man säger så. I den grönskan som är där, alla träden är, där under är campingen. Man ser ju. Det var bara en Lamborghini. Så man ser inte husbilarna utan de står under den gröna där. Blir du så rädd för när den körde förbi Harley? Blir alldeles livrädd när den här Lamborghini körde förbi. Tacka. Ja, nu är det inte så farligt längre.
Älskling, nu kommer jag på vad det är. Det är ju limoncello, är det ju. Alla citroner. Ja, ja, ja. Det är ju Italien, för fasen. Yes. Läcker blåa färger. Snygga kläder. Italian style. De tycker jag var fina, de tavlorna. En sån liten. En sån liten kan vi sätta upp i husbilen någonstans. Som minne. Ja, vi har ju inte ens plats att ha den på Holly. Nej. Så kan en galleria. Ja. Det är en kyrka som galleri. De är duktiga, de som har gjort det här. Det är intarsia, tavlor är intarsia. Det blir spännande när man börjar närma sig vattnet och ser var vi hamnar någonstans. Men det är som du säger, det är jättefint, men extremt mycket folk. Alltså. Och så är det oktober. Jag undrar hur det är i juli, augusti. Så, och så 30 grader varmt, eller 39 grader varmt. Ja, det är ju perfekt. Perfekt temperatur nu. Så jag menar, den här månaden måste ju vara idealiskt. Och det fattar folk, det är därför det är så mycket folk här. Nej, jag ska bara gå ner hit. Vattnet ser gott ut när man ligger och plaskar. Fin trappa ner där också. I hotellet? Nej, det vet jag inte. Nej, det tror jag inte. Däremot så kostar det nog pengar att använda en badanläggning. Hundar får nog inte vara det. Ja? Hundar får nog inte vara det. Det är säkert så. Man får inte ha hundar med sig ute såklart. Man får inte ens ha hundar på stränderna. Alltså. Vi tog med oss bakkläder utifall att. Hur känns det i knät? Okej. Det var annorlunda. Det här känns inte som det gjort igår. Ja, vad häftigt. Kom igen, Holly. Ja, men jag måste gå först, annars hänger inte här på. Här har det sprungit många fötter i de här gångarna. €10 kostar en solstol, så €20 för två personer. Det är inga pengar alltså. När de talar kort. Det var precis som vi hade förväntat. Hundar är inte tillåtna här. Så att, ute på badbryggen här, badställena här. Här där vi går nu är hundar tillåtna. Ja, men där ute på badet. Men på bryggorna där ute där man kan ligga och sola och bada, där får man inte ha med sig hund. Så man kan ju säga att man är i viss mån rätt så begränsad när man har en hund ute och reser. Vissa saker går bort helt enkelt. Hade vi inte haft lilla Holly med oss nu så hade vi gått ut dit direkt. Ja, vi har ställt en apparat och legat här på. Ja. Men vi har faktiskt en jäkligt trevlig pool på campingen, så vi får ta det där. Oj, nu gjorde Holly en liten klump. Kan du bara komma tillbaka, Holly? Ja, nej, vi går vidare helt enkelt. En sak till som är lite tråkig, det är att det är såna här ATM-maskiner i den här stan. ATM är svindyra att ta ut kontanter på, och vi hittar bara ATM. Och det är synd. De tar bra betalt när man ska casha ut stålar där. Det var gott att få sätta sig lite. Det var ju rätt så trevligt här i hamnen också. Mm.
Var det något bra betyg på den eller? Den var god, härligt. Det var mycket is i alla fall säkert. Den ser inte helt blandad ut i och för sig. Den här var kall så det förstår jag. Den var så kall så alltså, jag ska ha en till om en liten stund. Om hon ger mig tillåtelse. Men jag kom på det att priset av en apparat är lika med två bira så det borde gå bra. Jag får köpa många jag vill. Ja, tack så mycket. Det är lustigt, den stora båten han slängde i ankare så han lägger sig på ankare. Måste han backa fast det då förmodligen. Nu har båten backat in mot kajen. Det var därför den la två ankare där för att hålla stäven fast. Och sen har den backat in så far kan gå ombord. Jag vet inte var vi hamnade riktigt, men det var branta trappor. Ja, var det? Det är ett hotell. Förmodligen. Nu gungar jag lite för jag bär på Harley. Kameran gungar lite för jag bär på Harley, så här. Nu får du gå lite själv, Harley. Högt och lågt. Trafik högt och lågt. Ja, här hänger skinkorna. Jag tar med den också. Jag lägger kopplet på marken rätt nere. Ska jag ta hans väska och lägga här på golvet? Så ser jag om han lägger sig där. Ja, vi får se hur detta blir. Jag försökte gärna få henne att mixa ihop en tallrik. Ja. Och så frågade jag om det var samma pris också. Det sa hon också. Så att hon inte slår ihop 18 plus 18 euro. För det blir lite onödigt. Så nu ska vi få lite bacalao och så får vi lite calamares fritos. Men det är inte calamaritos utan det är de här ringarna då. Och så en pommes frites att dela på. Och lite citron och majonnäs vill jag ha också. Och jag ska ha en escalope. Och du ska ha escalope? Jaha. Ja, ja. Så då skulle du egentligen haft en portion pommes frites. Det räcker för mig det. Ja, det gör det. Dela med det. Jag orkar inte så mycket mat. Nej. Men alltid nu så lämnar jag en massa mat, ja. Får du kanske be om lite ketchup till pommes frites sen, om du vill ha det? Citronträd, alla träd där inne. Åh, det är ju vad citron, eller lime menar jag. De växer som päron i våran trädgård. Det är härligt med sådana stora rödvinskuper. Och så riktigt värma upp rödvinet med handen under. Ja, var det gott förresten? Det glömde jag fråga. Det var det. Det ser djuprött ut. Vad sa du? Skrämma bara polen sen. Ja, vad härligt. Så vi fått lite gott bröd där med. Sätta in Harley i ljusbilen en stund där. Mm. Det blir inte riktigt alltid som man har tänkt sig. Det var ju fint upplagt, men det var inte... Eskalopp. Liten sås är det. Ja, det skulle det vara, va? Ja, men då är det rätt tallrik. Det var min tallrik. Det tycker jag ser okej ut. Jag har inte smakat än, men jag tror att det blir väldigt gott. Och lite fries där också. Lattarolli. Smaklig måltid, älskling. Ja.
Du sitter helt nöjd ut. Fast jag trodde att det var en liten snitsel, trodde jag. Det är en bensinstation. Diesel 1,88. Lite annorlunda bensinstation kan man tycka. Ja, du var precis på väg att pissa på en Gucci-väska som stod där på gatan. Men det var nog ingen äkta i och för sig. Så det har inte varit så dyrt att ersätta det. Oh. Home sweet home. Här var det varmt och gott, det kan jag säga. Få lite ljus här kanske. Så, öppna här. De har en käck liten husvagn, de som bor där, och så har de en pickup. Det är för jädra käck. Det ekipaget blir inte så jäkla långt, alltså. Nu ska vi gå och bada i poolen. Det är så härligt, jag hoppar i en gång till. Men du lurade faktiskt mig, för du sa att... Jag såg ju på din min att det var jättekallt. Det var inte kallt. Men det var inte kallt. Det var inte kallt. Det var jätteskönt. Det var jätteskönt. Ja. Hur många dygn har vi varit här nu? Det blir tredje kväll natten nu. Det blir tredje natten? Ja, okej. Okay. Ja. Två nätter har vi varit här. Och här är jättefint. Vi trivs verkligen på den här campingen. Även om det finns saker att önska. Toaletter och duschar just där vi står är gammalt och slitet som fan, och så går man ner två etage, för det är etage camping, så går man ner ett par etage, där nere är helt nya duschar och toaletter och mängder med toaletter, och det är tvålar på toaletterna och det är jättefina tvättmaskiner och torktumlare, allting. Så vi hamnar ända här uppe på den gamla avdelningen. Men skitsamma, det är en trevlig camping och det är nära ner till den här gamla staden som ligger nere vid vattnet här. Det ligger fullt med restauranger, jättefint är det där, och på kvällen när man tänder belysningen, det är så pittoreskt så det är inte sant alltså. Och idag tänkte vi faktiskt att vi skulle gå ner och käka lite äkta italiensk pasta där. Alltså frutti di mare heter det, va? Heter det frutti di mare? Jag vet inte, kanske det gör det. Ja. Havets läckerheter i form av pasta i alla fall. Någonting. Jag vill inte ha fisk, men jag tänkte vi ska ge dig en chans med pasta. Idag har vi legat på stranden, eller vid poolen och göttat oss ett par timmar. Det var jättetrevligt. Solen kom fram, det blev görvarmt och jättegott att bada. Så att... Nu ska jag ta en liten grogg, tänkte jag, och Sivan ska ha ett glas vin, och sen om ett par timmar så ska vi gå ner när mörkret har kommit. Och då följer ni med också. Våran lilleman, han... inte varje kväll, men ibland blir han så jäkla nervös när vi börjar byta om. Då sätter han sig på rumpan och så tittar han med stora ögon på oss. Och så undrar han, vad ska vi göra nu? Eller vad ska ni göra, tänker han. Ska ni lämna mig nu? Eller får jag följa med? Det är ju inte ofta han är själv alltså. Men han, lik förbaskad, så är han på direkt så att vi missar honom. Han ska följa med oss. Ja, han är nästan aldrig själv. Ja, väldigt bortskämd. Ska du ha skinnbrallorna på dig då? Jag ska ha skinnbrallorna på mig då. Härligt. Jädrar. Härligt. Då fryser sig. Vi kan kolla... Vad är temperatur det? Vad är det? 19,5 grader och klockan är 7 på kvällen. Är det ute det? Ute, ja. 23 grader inne. Det är inte mycket att gnia över. Tjena, du bor allihopa. Ja, nu kommer jag.
Fortsätter du filma? Ja, jag skulle typ... Nej, men titta på mig då. Här är jag. Du filmar ner i backen. Om du kommer fram så bör... Tanken var att du skulle filma mig hela tiden. Ja, det gjorde jag. Tills du bör... Tills jag börjar prata och skulle prata med följare. Håll upp kameran lite. Så ja, perfekt. Nu ska vi ner till Marina Grande, den här lilla fina bukten som ligger ner. Håll upp kameran lite mer, så ja. Och så lite rakare, jag ser att den är lite snygg. Så, nu ska vi ner till Marina Grande och vi ska äta på Asura, tror jag restaurangen heter. Håll upp med kameran lite. Och jag är jättespänd på hur maten ska bli. Jag tänkte jag skulle äta ravioli, fattar ni eller? Men fan äter ravioli på det mest pittoreska stället i hela världen. Men de säger att det är väldigt gott det. Så nu går vi ner och kollar vad de har på menyn. Hade det ansiktet hade någon innan så kommer jag. Ja men Siv, jag såg på kameran att du höll ner den. Ja. Du gjorde ingen fint, Siv. Aja. Det är så härligt att höra det ljudet alltså. Jag tänkte jag måste filma detta. Det här är ju inne i någons lägenhet. Känner ni igen det här när ni är nere på kontinenten? Vita, kritvita lampor har man inomhus. Långt där borta ligger Neapel. Jag funderar älskling på om vi ska ta den här Taverna Asura. Det är mycket folk där men jag tror det finns ledigt bord. Den här Taverna Asura som ligger bakom det. Ska vi inte ta den? Istället för att snurra omkring och leta. Ja, det är spännande. Nya rätter. Krabbravioli har vi aldrig testat. Så det blir varsin krabbravioli. Och så en avokadosallad till före. Och så tog vi en halv liter vin, va? Ja. Räcker en halv liter? Men kan vi beställa mer? Aha, ja, ja, det kan vi göra. Vi kan beställa mer. En halv liter vin. Är du nöjd med ordern? Än så länge är det, ja. Ja, men det har inte kommit än. Jag har inte ätit än. Nu, va? Beställer inte vi vatten också? Ja, det ser gott ut. Jättegott ut. Nej, nej, skit i det. Nej, jag kan inte med. Vi har ju beställt det själva, vi är ju tvingade att äta det. Men det har blivit rätt tryggt att ha blivit med mig. Det är jag tycker det är svårt att välja på menyerna. Jag funderar på att börja ta med använda mig av foton och visa. Man googlar restaurangen och så tar man och screenar om korten och så kan man visa vilken är detta. Men, det ser gott ut. Men jag var lite så blir chockad för man känner igen. Ja. Igår när vi gick förbi så hörde vi kyparna sa imorgon har vi ravioli igen. Imorgon har vi färsk ravioli. Och det var det som fick oss lite nyfikna. Vi måste testa den här raviolin och se hur den smakar. Det kommer små taxibussar hit ner som hämtar turister. Så de kör dem hit ner och så hämtar de dem sen när de har käkat på restaurangerna. Ja, jag tycker det ser jävligt gott ut. Det luktar hemskt gott. Ja, det luktar gott. Ja. Ja. Men vad roligt. Hoppas det smakar lika gott som det ser ut. Men jag brukar ju vänta tills det har smakat så våra följare får en liten... Jag förväntar mig inget annat. Det var gott. Det smakar inte som Felix, det är ravioli. Nej, det här är ju krabbravioli så det är ju inget kött i de här utan det är ju faktiskt havet där i. Det som ligger här ute. We'll be right back.
fantastiskt god ravioli. Det var den godaste ravioli. Jättegott var det. Godaste ravioli jag ätit någon gång. Måste jag säga. Och det är så pittoreskt och fint där. Det är bara en sak som är ett problem. Och det är en jävla massa turister. Och det kommer busslaster. Och vet du vad som händer då? Allt det där genuina, det är bara puts borta. Det är skittråkigt. När det är en jävla massa turister på ett sånt här ställe. Man tappar känslan för det här vackra stället helt och hållet, skulle jag säga. Även om man sitter på en jättefin restaurang och det är god mat och alltihopa, så kommer det taxibilar och bara släpper av, eller bussar menar jag, och släpper av 20-30 turister åt gången. Det är tråkigt, det gillar inte jag, men det är jävligt fint där, det måste jag säga. Det står en gammal tant på en balkong, hon bor förmodligen här nere och hänger upp lite tvätt nu. Så det finns det genuina gamla här, men man kör ner busslaster med turister och det tycker jag är skittråkigt. Kolla de här heliga balkongerna uppe. Undrar hur det är att bo där med alla turister som springer här nere på dagarna. Det står till och med en skylt taxi där under lamporna. Där står de och väntar nu. Och här ligger en liten fiskebåt. Det är borta en jättemysig bar. Ja, jag vet. Jag nämnde det för våra lyssnare precis. Här kommer taxi. En buss. De kör skytteltrafik, taxibilarna. Alltså, är det stängt? Ja, det är stället, ja. Ja. Här borta ligger restauranger som är populära. Men det är ju när de kör ner då folk från hotellen. Så blir det köer till restaurangerna. Så de serverar vin och så till de som står i köerna. Och väntar på att få komma in på restaurangerna. För att det ska bli så tråkigt att stå i kön, så får de ett glas vin. Och så står de och tjötar i kön. Och det är ju rätt smart. Gammalt. Kolla den portalen eller vad man kallar det för där uppe. Ave Maria är det med. Vilka katakomber. Det är nog väldigt gammalt det här med, tror jag. Äntligen har vi hittat ut ur de här katakomberna. Och Siv sa förut när vi satt käka, det stod på vädret att det ska börja regna klockan 9. Och nu börjar det fan regna, även om klockan är 10, men nu börjar det regna. Härligt va? De har regn här nere. I södern också. Det var jätteskönt i poolen. Det var det. Jag bara skojar, Mikael. Jag vet inte om det beror på det blåa goda vattnet från kaklet eller om det beror på att det var varmt. Det är ju ingen sol framme nu, så när det är soligt så är det ju, och man ligger där och steker, då är det ju riktigt gott. De vände bara där nere. Han har tv-antenn med massa spröt och grejer. Det fastnar ju i olivträden som är. Så det är inte helt perfekt klippt på de här. Och det har vi varit med om på flera ställen. Att
träden hänger ner så det skrapar i taken. Alltså, jag tycker det är lite slappt att man inte kan ta en sax och klippa till emellanåt. Så att det är fritt där vägarna är där man ska köra in och ut. Och likadant när man ska parkera med bilen. Varför i helvete ska olivträdet sticka ner så att det skrapar i taket för? Och det är dåligt tycker jag. Men annars så finns det ju mycket annat gött. Tre meter är det i poolen, så man behöver inte vara rädd för att man slår fötterna i botten. Så... Med viss vemod så lämnar vi Sorrento och camping bla bla bla. Kommer du ihåg vad den heter? Nej. Inte just nu. Inte just nu, inte jag heller. Men antagligen aldrig. Mm. Men vi vet vad den heter, vi har det på papper. Det har varit jättetrevligt här. Det är inte på grund av alla turister som jag känner vemod, utan det är... Geografiskt sett så ligger den här campingen jäkligt bra till. Den är visserligen i etage och det är branta backar. Det finns inga planer ute någonstans, utan det är uppåt eller neråt som gäller när man ska promenera. Men det är ju bara bra att få röra på sig, så det har inte varit några konstigheter. Sorrento är en jättetrevlig stad. Vi har haft ett par tre trevliga dagar i centrum. Marina Grande här nere, supermysig by också. Fiskeby kan man väl säga, även om den har blivit helt exploaterad av turister, så är det ju inte fiskenäringen som är den största biten. Det är väl minoritet i den lilla bukten kan jag tänka. Men skitmysigt. Och vädret är ju kanon. Så jag hoppas vi får sånt här väldigt bra tag till, för här är högsommarvärme. På nätterna är det 18 grader och på dagarna är det mellan 22 och 27 grader. Beroende på om det är soligt eller mulet då. Så nu tar vi de här branta backarna och så åker vi upp till huvudgatan och så ska vi till Neapel. Jag vet inte, Neapel, det känns som en jävligt busy stad med 2,8 miljoner människor och sådär. Men jag känner ändå att vi ska ge det en chans och se om det är någonting att behålla i minnet sen när vi har varit där. Men vi börjar med att åka nu, eller? Nu har jag... plockat in kabeln, allting är inplockat, så nu är det bara stänga och ja, se så att allting är som det ska vara. Då börjar vi närma oss slutet på den här episoden. Jag hoppas inte ni tyckte jag tog ut svängarna för mycket när det gäller musik och filmskapande. Ni får gärna kommentera vad ni tyckte. Det var med vemod som vi lämnade Sorrento. Både jag och Siv tyckte det var jättetrevligt här. Vi hade gärna stannat längre om möjligheten hade funnits. Men vi beslutade oss för att vi skulle... åka till Neapel. Det verkade vara en mycket intressant stad på många sätt. Så vi hittade en ställplats som låg inte jättecentralt men ändå ganska bra till faktiskt. Men det här blev den värsta trafiksituationen jag någonsin har varit med om. När vi skulle in till stan. Och jag tänkte jag skulle försöka få till det i nästa episod. Nog om det. Jag vill passa på att tacka alla er som har varit med i dagens episod. Och jag vill påminna er som inte är prenumeranter att tryck gärna på prenumerera-knappen och en klocka.
så får ni notis varje gång vi lägger ut en film. Ni som trycker på prenumerera-knappen, ni hjälper oss jättemycket och får vår kanal att växa. Och det är vi jätteglada för. Det inspirerar oss till att fortsätta göra de här filmerna. Och även ett extra stort tack till er som kommenterar och ger oss så fina kommentarer hela tiden. Det uppskattar vi jättemycket. Och så såklart ni som skänker en liten slant till kanalen genom Super Thanks. Ni ska också ha ett jättestort tack. Nu hoppas jag att ni följer oss i kommande avsnitt också. Ha det nu bra allihopa. Här har vi vandrat på den här gatan ett par gånger nu. Slänger grönsaksodlaren och fruktodlaren ut sina grejer.